Jag heter Johan. Jag tänkte visa hur man kan lägga upp lösningar till problemuppgifter i Fria matteboken. Jag är på en problemuppgift som heter medellivslängd i Sverige. Det står en massa saker här och uppgifter går jag inte igenom just nu. Men jag har gjort en lösning till den här som jag tycker är så fin. Den ser ut på det här viset. Jag har fotat den och tagit hand om den här bilden. Så här. Gud vad fint. Och den här tänkte jag ladda upp och sen använda i en lösning som jag lägger in här. För att göra det här så är det fiffigast att börja med att ladda upp en fil. Och det hittar du här i höger spalten. Här finns det innehållsförteckning och grejer. För boken finns också en länk till att ladda upp fil. Om jag högerklickar på den så tar jag och öppnar i ny flik. Så här. För jag vill ha kvar den här. Vi kommer jobba lite grann från den här sidan senare. Ladda upp fil på Wikibooks. Ursprungsfilens namn här. När du laddar upp filer hit så ger du bort ägarrättigheterna till dem. Det kan vara bra att veta. Så att andra kan använda dem också. Nu ska vi se. Fria matteboken, bilder, medellivslängd. Här har jag. Så. Där, den lägger vi upp. Beskrivning, lösning till uppgift om medellivslängd i Sverige. Det är schysst att ge en beskrivning så att folk vet vad det är för en bild när de tittar på det. Licens, ingen angiven. Det är lite konstigt faktiskt. Vi testar att köra så ändå. Ladda upp fil. Tickar på här. Och där är bilden uppe tror jag. Da-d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 a. Innan man dricker lite te. Sådär, jättefint. Bra, bra. Då har jag laddat upp en fil och bidragit till att göra internet lite större. Då går jag tillbaka till den här fria matteboken. Och sen här längst ner i problemuppgiften så finns en lista med elevlösningar. Just nu finns det inga alls, det ska vi ändra på. Det står en liten text. Om du vill kan du lägga in din egen lösning till det här problemet. Redigera det här avsnittet och lägg till en rad där det står stjärna, hakparentes, snedstreck, namn på din lösning. Blablabla. Det här är ju skitjobbigt att skriva för hand så jag tar och kopierar det istället. Markera, kopiera. Och sen går jag in och redigerar det här avsnittet som står. Man ska redigera det här avsnittet. Redigera. Så. Här har vi den tomma listan med elevlösningar. Jag tar och lägger till min. Ska man egentligen göra nederst, men här står det en sån här punkt, punkt, punkt nederst. Jag tänkte lägga inte ner efter den. Man kan lägga den överst också. Spelningen. Min lösning får heta Johan Falks lösning. Och sen tar jag och sparar. Här kan man, innan man sparar kan man skriva in en sammanfattning av vad det man har gjort. La till länk till min egen lösning till exempel. Så, skapa en länk till den här faktiskt. Och sen så ska vi redigera den lösningen och lägga upp bilden där. Är man smart så kollar man förhandsgranskning innan man sparar. Så där, så ser det ut. En länk till min lösning, jättefint. I en punktlista och allting verkar fungera bra. Då sparar jag. Så, nu har jag utökat fria matteboken lite grann. Och här då är en länk till min lösning. Den följer jag. Nytt fönster. Nej, ny flik är mycket trevligare. Ny flik. Om du håller inne kontroll och skift eller kringla och skift så öppnas länkar i nya flikar. Det kan man börja veta. Här. Så här. Aplång rubrik på den här sidan. Jag fattar inte varför de har det så, men det är så faktiskt. Eller jag förstår varför de har det så, men jag tycker inte om det. Här tänker jag bara lägga in min bild. Den bilden jag fotade av här. Och det kan man göra på ett par olika sätt. Lättast är kanske så här. Att jag kopierar filnamnet. Det. Kopiera. Eller lättast är egentligen så här. Bildlänk. Nej, inte bildlänkar. Kom igen då. Använd fil. Varför? Får jag inte upp? Kanske här då. Metadata. Nej, okej. Okay. Då var det lättaste att kopiera filens namn. Kopiera. Gå hit. Och sen så klickar jag på inbäddad fil. Så. Filnamn. Klistra in det.
bildtext, kan du skriva min lösning eller något sånt. Justeringsstandard, visst. Format, tar jag inte miniatyr, då hamnar de ute i högerkanten och är små. Jag vill ha den här stor, den får bli inramad, jättefint. Infoga. Och sen tar jag och sparar. Kommer att se hur fint det här blir. Ja, det blir ju inte jättefint faktiskt. Då tar vi nog och redigerar här igen. Vad fan. Okej, redigera. Tar vi bort den här. Infoga fil igen. Filnamn. Medellivslängd. Då tar vi. Ja, vi tar en miniatyr. Varför inte? Så. Sammanfattar jag min ändring här så att andra kan se vad jag höll på med. Ja, det är bilden till liten storlek. Och den kan ju förhandsgranska. Det skulle jag gjort förut förstås. Då hade jag inte behövt göra den här missen. Så där får det bli då. Jättefint. Spara. Så. Och här har vi min lösning till den här uppgiften. Klickar man på den här så hamnar man på den här bildsidan. Jag kan gå tillbaka så hamnar jag på min lösning. Och här i problemuppgiften, om jag laddar om sidan, kan göra med Ctrl-R om du vill, så finns det nu en blå länk istället för en röd länk till min lösning. Och vill du kan du lägga in dina egna lösningar till de här problemuppgifterna. Okej, det här var en första video som visar hur man kan lägga upp lösningar. Det kommer säkert fler bättre videor, för den här var inte perfekt. Men allt man gör måste inte vara perfekt. Om du vill lägga till lite text här också och skriva någonting som förklarar vad du har gjort, då kan du alltid gå in och redigera din lösning och skriva saker här. Här kan du skriva saker som förklarar hur du tänkt och gjort. Sådär. Nu kommer jag inte spara det, men om jag förhandsgranskar så kommer du se. Sådär. Det finns den här texten med också. Så, det var det. Okej, stegen är ladda upp en fil. Gör det i en ny flik så du har kvar den här sidan. Då kommer du hit. Sen går du tillbaka hit. Lägger in en ny länk till din lösning genom att kopiera det här. Redigera avsnittet med elevlösningar och lägga in din egen, en länk till din egen lösning här. Spara det. Du sparar inte för det behövs inte. Och så följer du länken till din lösning. Jag gör en ny flik. Och här, då hamnar du på redigeringssidan först, för den sidan finns inte från början. Här kan du lägga in en bild. Klicka till klick. Filnamnet tar du från din fil som du laddade upp. Och sen sparar, infogar det här. Och miniatyr är tydligen en bra grej, annars blir det jättestort. Sparar. Så får du en sida som ser så här fin ut. Och det var det. Vi ses i en annan video. Jag tänkte göra en video sen också som visar hur man kan diskutera och kommentera andras lösningar. För det är inte så dum idé faktiskt. Men vi ses. Hej då!